man skjuter fram knäna. Och det är ju för att... Får du tilta fram bäckenet någonting? Ja, jag gillar inte det. Det blir ju... Men då måste jag vara lite mer fram på. För då kan jag styra skridskon på ett bättre sätt. Position, brukar tänka bara... Good morning, ner. Och så sitter jag bra där fram liksom. Jag vill försöka få rundad rygg, för jag har verkligen, jag är verkligen så här svankrygg annars. Jag måste verkligen träna på den här grejen. Och sen går vi upp på ena benet, sätter andra benet bakom. Och sen för vi fram benet i samma, vi börjar luta oss inåt och sen för vi fram benet och sen landar vi på den andra. Och så sätter vi upp det andra benet. Du behöver inte trycka från utan bara falla och ramla över. Göran Nilsson från Örnsköldsvik. Jag är här idag på friluftsträningens kurs för att lära mig mer om teknik. Och ta med mig det hem till långfärdsskridskoåkarna hemma i Örnsköldsvik så de får ut mer av långfärdsskridskoåkningen hemma vid. Jag heter Estelle Ågren och jag kommer från Knivsta där jag är ledare i skridsko. Jag har varit med här och kört skridskoteknik med en grupp och vi har jobbat med hur man jobbar med skridskoteknik i olika föreningar. Och vi har också tränat på att instruera varandra och titta på varandra och hjälpa varandra hur man kan förbättra tekniken. Det är att jag känner en osäkerhet på hela sättet att åka, men det börjar gå bra tycker jag, eller bättre. Ja, alltså du kan inte vara så osäker, du såg avslappnad ut när du kom och åkte i alla fall, ja. Eller hur? Ja, det är allihopa. Håkan Eriksson från Dala Aktiv Skaters. Vi anordnar tillsammans med Friluftsfrämjandet en tränings, eller två träningsdagar blir det här för att träna upp vår teknik. Och det är väl fjärde gången som vi gör det här.